Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka. Ja, det var ett tag sedan nu, men jag har varit lite fullt upp här, förstår du. Lite allt möjligt faktiskt. Jag har... så vi ser, så jag tänker till lite. Ja, jag gjorde färdigt den här i alla fall. Inför besiktningar. Och nu har jag varit inne och besiktigat. Fick tvåor. Ja, man är inte felfri, så är det ju. Styrstag, höger, glapp, eller styrled yttre här då, glapp. Och ojämn bromsverkan, höger bak. That's it. Men sen förstår du, när jag åkte till när jag skulle åka och besiktiga, började han låta lite konstigt. Kom på vägen dit nämligen. Han började låta något fruktansvärt. Jag tänkte se om man startar nu, för han har varit lite vrång bara. Vi ska se. Som ni hör så låter han ingen vidare. Ja. Och det felet är kamdrevet. Kamdrevet. Det har hänt någonting med kamdrevet. Så tolkar jag i alla fall ljudet. Så jag får alltså riva isär hela rimskiva där nere. Ta bort den kåpan. Kolla bakom och se hur det ser ut. Men det kan man göra underifrån. Det är rätt smidigt när jag hissar upp bilen. Så att... Och styrstagarna tror jag faktiskt att jag har ett. Jag har 2 nämligen. Jag har ett här. Sen har jag ett här. Men jag ska kolla upp artikelnumret här bara. Så jag vet att det blir åt rätt håll. Jag tror det. Det är synd att det inte står på dem att det står faktiskt R på den här. Ha! Right alltså. Då är det den som ska vara här. Så jag har en. Från ny. Tänkte vi byter vi den med en gång. Så är det gjort. Vi tar det lättaste först. Så att, ja, det var typ de 2 jag fick. Det känns ju väldigt skönt faktiskt att jag fick så. Att jag bara fick de 2. Och ojämn bromsverkan bak, det kan ju vara att jag behöver justera ut bromsbanden lite. Så jag justerar ut dem med 3 pluppar. Tänkte jag. Så nu stark är jag. Tummen liksom. Ja. Det var den här som var dålig. Syns väldigt tydligt att den är inte bra alltså. Så ser vi kan gå fram lite närmare så får ni se själva. Den är ingen vidare. Den är ingen vidare kan jag säga. Men den sitter ju faktiskt fast med en mutter där uppe och sen en mutter under till där. Så jag släpper på den där borta först. Då kan jag faktiskt motarbeta. Och jag har för mig att det är 17. Det beror precis på om de har bytt. Annars är det 1116 eller 580, men det brukar vara 17. Att den är väldigt kläggig dock. Så, det var 17 där. Sen brukar det ju sitta en saxsprint på den också. Men jag tror de, som på alla andra, så röstar de bort.
Jag tror det. Det känns så. Oj, den lossar fint. Så, nu är han lös. Jag satte en saxsprint, men jag brukar liksom istället för att hålla på och fippla och försöka pilla ut de här saxsprintarna, så är det bara att få dit nyckeln och vrida, så går den sönder. Kronmuttern blir ju inte skadad av det. Det är ju bara gängan i så fall. Men vad lätt han gick. Ändå. Jag har inte haft isär det här. Det gick lite tungt, men det var inte så farligt. Så, där är han. Jag brukar alltid spara de här kronmötterna för de är speciella. Och den blir lite jobbigare. Nu får vi hämta en hylsa istället. Och fy 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jag tar 17 och så kraftantaget istället. Det går mycket smidigare. Hämtar jag en... Oj, det gick fint det också. Kanske ni undrar varför kollar du inte det här innanför? Ja du. Det kan man undra. Jag gjorde inte det. Men å andra sidan, när man är på en besiktning så är det rätt skönt att veta exakt vad det är för fel. Så, sen vi göra med avdragare om man inte har avdragare. Jag gillar ju det när man har en avdragare. Försöker jag bara hitta vart den är. Ja just det, de är ju i den lådan. Men är det så att man inte har en avdragare så kan man faktiskt använda sig av slägga med. Men nu är det så att jag har avdragare. Och ni som är nya på när ni ska börja skruva så kan man faktiskt använda sig av en slägga. Man slår alltså på den. Jag ska visa. Jag kan zooma in lite där så får du se själva. Det är att om ni ska liksom inte förstöra den här gummibälgen, då gäller det att ni träffar rätt och så slår ni på den nedre där. Och oftast är det lite med en urfasning eller att det är en liten förhöjnad någonstans. Då vet ni vart ni kan slå. Då slår man till där så kommer den och då får man en vibration i godset. Så då vibrerar den bort. Den som är längre in där, den blir lite jobbigare att slå på. Så den måste man ha en avdragare eller en som en klyka som man sticker in under och så kan man slå på den då. Och en sån klyka har inte jag. Men jag testar den inre först där och så tar jag slägga och slår till på den så vi ser om man släpper. Måste komma åt den bara. Man får vara lite bestämd bara. Nej. Nej, han vill inte släppa. Och inte den över heller. Och då är det så att då kan man alltså ha en avdragare. Om inte det funkar. Nu kommer inte ihåg, där ligger den. Och en sån här kan man köpa typ, oj förlåt, jösses vad stort det var. Nej men en sån här kan man köpa på Biltema eller vad som helst. Då sticker man in den under där bara. Så. Och så skruvar man på den där sen då. Kommer den att släppa. Det går med en skiftnyckel. Eller en fin liten muttersvarvar. Med så fint ord. Och då kan man göra det på den inre också sen.
Amazon har ju liksom hela stag som går ut. Så styrlederna sitter där inne istället. Borde han komma? Kan vi titta och se hur det ser ut? Där kommer han. Så, det var en där. Nu ska vi ta den inre också då. Jag gör samma procedur. Att jag måste vända på verktyget. Så får jag hålla emot i styrstaget. Så. Nu vänder jag den upp och ner då eftersom det blir en, tyvärr så får det bli en efterkontroll på den, men det kan det nog faktiskt vara värt. Och där kommer man. Så där. Enkelt som en slipesten. Tar jag bara bort de här. Och sen han sitter så. Och upp. Och så lägger jag på muttern på den där. Så. Så. Här ska vi stoppa i en saxprint sen. Så där. Det är 17 där också. Och då är det så att den andra enheten där uppe då, den är ju då vinklad lite. Den är lite vinklad. Eller hur var den satt nu igen? Sitter den raka där? Nej. Nej, vänta lite nu. Det står ju right där. Det måste vara så här. Jag gör så, får vi se. Testar vi och gör så här. Det går fritt hela tiden, va? Nej, den ska vara snett så, för den lutar snett där uppe. Bra. Så. Drar inte jag åt den riktigt helt där. Ställer vi den där. Hämtar en 17 nyckel. Och så tar jag med 2 saxsprintar också. Så. Jaha. Det känns faktiskt jätteskönt att få bilen klar. Känns väldigt gött faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Och ibland då så kan ju de här, när man drar åt dem, att de börjar snurra. Och då får man liksom sätta någonting som man krymper ihop här, som man pressar dit dem. Man kan ta en polygrip eller vad som helst, bara så att han nyper fast lite. Och så drar vi åt den för Hans Majestät. Så kollar vi vart hålet är för saxbrinnen. Inte där. Inte där. Där. Så. Stoppar vi en saxbrint där. Så drar vi den här också. Ja. Kom se. Så ja. Detta var fint.
Du bara hitta hålet också. Där. Så. Då var den bytt. Var den tvåan borta. Sen hade vi en bromsjustering och så fixa kamdrivet. Jag tog det. Och det som glappar nu, det är alltså hjälpstyrarmen. Den sitter ju här uppe. Här sitter den. För det får man så testa och så trycka i lite fett i den. Så kommer den nog försvinna. Det är typiskt när man ska hålla på med fett. Man tar i fettsprutan, den är totalt sönderklenad. Brukar jag torka av en lite grann i alla fall. Får ni lite fett på fingrarna så följer det med er för resten av den veckan. Vad ni än gör. Nu så trycker lite fett här. Oj. Där då. Så. Nu försvann det. Jag ska visa er. Och ni ser själva hur det ser ut. Här uppe ser ni att det ligger fullt med fett just nu. Och allt glapp försvann. Underbart! Ja, då smackar vi dit däcket igen då. The tire. Wish jobbare. Så. Och här har vi en sån mutter till då, till sån stag. De sparar jag. Alltid. Är det inget fel på muttrarna så är det bara att spara. Jag följer ju för sig med nya när man köper dem, men det kan ju vara så att man bara behöver byta muttern. Så där. Styrled, yttre, check. Har vi använt oss utav ett gäng verktyg. Jag har tröttnat på den här stroppen som jag har hängandes vid min tröja. Så. Livsfarliga, man kan ju fast någonting. Så där. Klart. Nu ser jag. Nu tänkte jag att jag skulle bara tackla det här kamdrevet. Så jag får sänka ner, ta bort kylfläkten, rimhjulet till vattenpumpen, hissa upp, lossa alla skruv runt, ta bort kamdrevskåpan, se hur det ser ut där bakom. Har jag otur så har ju den spruckit då, men jag har fler kamdrev, det är inte det. Men och då får man ju använda ett specialverktyg då för att få bort bräten. Och jag tillverkar faktiskt ett specialverktyg. Jag har gjort en sån istället. Men den funkar faktiskt. Otroligt, men den funkar till det jag behöver. Ja, nej men 2 tvåor blir det. Nu är det 1 tvåa kvar. Justering utav höger bakhjul. Och det är ju en justering bara som jag gör med. Jag har faktiskt ett sånt specialverktyg till det också. Den ser ut så här. Med lite fyrkantigt hål i. Det var ojämn bromsverkan så han tog inte tillräckligt här tyckte han.
Så att jag går in under. 1 snap. 2 snap. Och 3 snap. Vi testar så. Vi tar en fjärde också. Så. Och det här är ju de berömda 6-tumsfälgarna. Gick jättebra in till byn idag. Det var jättekul att göra de här faktiskt. Det var faktiskt jätteroligt. De blev riktigt fräna. Synd att inte ventilen blev på rätt sida. Men vad gör det? Man kommer ju åt att pumpa här. Ställer man bara bilen och ser ventilen, då kan man gå in med slangen där och så pumpa sen. Det är ju inte... Jag tycker det är lite snyggt att inte ventilen syns. Eller? Så, har vi justerat det. Jag har fixat till båda tvåorna. Men nu har vi det här rasslande ljudet som jag måste bli av med. Så det får väl bli mitt nuvarande projekt just här och nu. Så jag ska bara plocka bort lite verktyg först. Kan jag prata lite med er samtidigt. Ja, så att man får lägga ner lite tid och svett på de här stackars bilarna. Det är många som frågar mig hur jag orkar och hålla på med det. Men jag tycker faktiskt att de är roliga på något sätt. Och jag tycker de är fina och en väldigt speciell känsla att köra i en Amazon. Ni som inte har gjort det, ni som inte har kört en Amazon, stanna en Amazon och fråga, får jag provköra en sväng? Det beror ju precis på vad det är för kvalitet på bil och så vidare. Det kan ju vara så att personen i fråga är jätterädd om bilen. Det är inte så smart kanske att låna ut en bil då. Men det är att har man satt sig där och man känner att det är något väldigt speciellt. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men jag trivs med dem. Jättefina bilar är det. Kan jag hålla med om dem. Väldigt lätt att skruva med. Speciellt för ni som ska bli nya och hålla på att skruva med någonting. Skruva med sån här. Ni lär er så himla mycket på dem. Ni lär er grunderna och förståelsen och mekanik. Och... Han blev riktigt fin faktiskt. En tvätt hade inte varit fel kanske på den, men annars så blev han jättebra. Sen har jag faktiskt fått in moppen också, så att jag gjorde ett litet bord här. Ett höj- och sänkbart bord. Så jag tänkte jag skulle börja med den också sen. Men jag har lite många projekt innan jag kan börja ta tag i den här. Den här då, 65an, ska jag göra färdig. Så han slutar knacka. Efterkontroll på den. Sen efter jag har gjort det så ska jag så vi tar in en 140 också. Vi behöver slipa på en 140 så vi göra. Sen när vi har slipat 140 så ska den målas. Jag ska inte slipa så mycket, jag ska titta på mest. Sen efter det så får jag in en Yaris med lite rösthörd på. Och sen har jag en Kia som jag byter bromsar på i bak. Ja, och så var det någon V70 också med lite service och grejer. Så det är lite blandad kompott. Men ja, jag gör sånt annat så där tråkiga grejer. Det behöver man ju inte filma. Jag filmar ju mest när jag håller på med mina Amazoner. Sen har jag också faktiskt gjort klart den där epan där ute. Så den är också färdig. Nu får ägaren komma och hämta den så jag blir av med den på gården, tänker jag. Ja, så är det. Vill önska i alla fall en jättefin och trevlig helg, så jag fortsätta här nu. Så vi tar en kammarskåpa bröte. Inte så konstigt att han lät lite konstigt. Oj då! Men låter fint nu. Så får ni ha det så himla bra. Så hörs och syns vi. Adjö mina vänner. Ja då.